Vilken helvete så sleten gobbe det är den. Starkhjul. Tror du det är myt? Ja, då kommer det. Det kommer bli fint. Emma! Vad kommer det folk tänker? Du som du gör det, Peter. Skål! Matte, öppna dem på en sån grogg då! Nej, nej, nej. Ta slattarna här, sen får vi ge dig här. Du får en jävla sin. Ja, för fan, slattarna! Frisyren är ju tidlös, jag. Det handlar om jävla min jager. Hur värt man inte får gapa på folk? Vet inte så jag. Han springer och letar efter gnuten, för fan!